Forslunds IF herrfotbollsklubb, det röda och blå laget på Väster i Örebro, det naturliga valet för fotbollsspelande pojkar. Karslunds IF HFK bedriver sin fotbollsverksamhet på Karslund Arena med lag i alla åldrar från 5 år till senior. Karslund Arena invigdes 2008 och har Örebros bästa konstgräs. Planen är uppvärmd så det tränas och spelas fotboll utomhus hela året runt. Klubbhuset innehåller 8 omklädningsrum, klubblokal, kansli, café och kiosk. Skola och fotbollslekis är populära aktiviteter och en bra start för de yngre fotbollsintresserade. Klubben har en mycket utbredd och framgångsrik ungdomsverksamhet och alla tränare är välutbildade, intresserade och mycket motiverade. Karslunds IF HFKs vision är att vara en plantskola och fostra egna spelare som kan gå vidare till elitsatsande klubbar inom Sverige och utomlands. Klubben har föräldragrupper, supporters, frivilliga och samarbetspartners som troget år efter år stöttar klubbens verksamhet. Karslunds IF HFK, det röda och blå laget.